Mattias Göransson, ni mötte Solna, en av 9 ligaklubbar som ni inte har spelat för. Beskriv matchen som du upplevde den. Det var en väldigt tuff match. Solna var riktigt bra, plus att jag trodde att vi trodde lite för mycket om oss själva i början där. Vi hade precis slagit Södertälje borta och nu ska det här bli jättelätt helt plötsligt. Men Solna är tuffare än vad man tror, utan vi måste vara mer fokuserade från början. Men du själv kom in rätt uppumpad och hade ganska bra anfallsflytt, tyckte jag. Det är du inte känd för, du är mer känd för försvaret. Ja, mer känd för försvaret, men som jag sagt tidigare, snackade med Pat och Jonas inför säsongen och de ville att jag skulle vara mer aggressiv. Och jag måste vara mer aggressiv, för det känns som att lagen hjälper av från mig och backar av mig lite, ger mig skotten. Då måste jag skjuta. Och även om de inte går i så måste jag skjuta dem och vara ett hot, så jag lämnar mer utrymme till de som ska vara våra största scorers. Solna hängde med ända till slutet. Beskriv slutet på matchen där. En galen trea bland annat av Terence Oglesby. Det var, som du säger, galen. Man sätter på bänken i hopp och förtvivlan. Och helt plötsligt så sätter de upp en zonpress och JD passar över huvudet på Jason, så de får ytterligare ett anfall. Och Sean Smith höll på att sätta nästa trea för att göra lika, men som tur var missan, vi tog offensiv tur och fick 2 straffkast och sen kunde vi avgöra. Men återigen, lite borde vi hade 7 poäng upp där ett tag och vi borde knyta åt säcken där istället för att släppa in dem igen. Kan du känna att du är besviken på det trots att ni vann? Ja, lite grann så måste man tänka. Så ska vi hela tiden utvecklas och ta nästa steg, så måste vi lära oss att knyta ihop säcken i de här matcherna och inte släppa tillbaka, för nästa gång kommer vi förlora den här matchen istället. Tack så mycket, Mattias.